Vi var ju igång här lite grann med, och Kerstin Nell, som tyvärr var tvungen att gå till någon lunch, ställde en fråga till Finland om vad betyder det här att man först bekostade hälften och nu 25% av kostnaderna för det etiska systemet. Innebär det att staten har en tumme på systemet? Jag försökte lite skämsamt att fråga om man ville betala mer om det blev sämre. Det hävdar ni att det inte var. Men finns det någon sån, något exempel på att staten har kunnat använda de här pengarna till på något sätt? Nej, staten har ingen inverkan som helst, alltså angående våra beslut. Och alltså de har ingen roll, de bara betalar sin del. Och som jag redan sa, alltså deras motiv att vara med är mer ekonomiskt på det sättet att det är billigare för staten att anmälare kommer till nämnden och inte går till domstolar. Och det är sant eftersom det är dyrt, det tar tid och man behöver kanske advokater, vad som helst när man alltså går till domstolar. Det kostar ingenting att anmäla till vår nämnden. Det är snabbare och enklare på många sätt. Alltså det är en motiv i alla fall. Kanske finns det några andra jag inte har hört om. Men de har inte inverkan på det sättet att de borde säga vilka slags besluten vi borde ha eller borde fattas eller något sånt. Men staten har ju ett direkt inflytande i Danmark, inte på själva besluten men på ramen runt att den ska finnas. Och det är ju lite grann det som man väntar sig kanske kommer i England efter Leveson-utredningen. Att man kommer att föreslå ett system som måste finnas, men sedan utformningen av systemet lämnas till andra än, det ska inte staten göra så att säga. Och det är många i enkäterna här som uttrycker oro för statens klåfingrighet, som man säger på svenska, långa fingrar. Men kan inte ni i Danmark berätta lite grann om vilka erfarenheter ni har av att ingå i ert system? För att vad jag förstår av din enkät så ser inte du det som något problem. Vi ser ikke som et problem. Vi ser at pressenævnet fungerer fint og frivilligt, som de gør. Og den her diskussion vi havde nu, hvor staten pludselig ønskede at få regler om at man skulle uddele bøder og forskellige andet for at stramme op. Jamen der lykkedes det os ved fælles hjælp at forklare, at det er ikke nogen god idé at lave nogen som helst regelforandringer i medieansvarsloven. Det eneste, som vi virkelig alle synes ville være rigtig fornuftigt, det var en længere tid for at klage, og altså en større klagefrist, som kun er 4 uger, 4 vekker, 4 uger i Danmark, hvor den, jeg tror det er 6 måneder i Norge til eksempel. Så det var vi sådan set enige om, at det kunne være en god idé at forandre i lovgivningen. Nu har jeg lige set lovkataloget, og den er ikke på lovkataloget for i år. Det var sådan, at vi blev enige med politikerne om, at det var det eneste behov, der overhovedet var. Så skulle vi nok selv tage ansvar. En kort klagofrist, det är väl ett sätt att hålla nere antalet anmälningar. Alltså att det är snarare intresset för den som inte vill ha många anmälningar. En längre klagofrist ligger väl också i politikernas intresse att få ett system som är till för alla. Jag tror inte att det är för att hålla antalet av klager nere. Jag tror det är för att när man klager så kan andra människor också huska vad det var för något man klagade över. Alltså att man får en mycket hurtig sagsbehandling och så vill andra läsare också kunna huska varför det här dementi kommer eller varför den här kännelse kommer.
Fordi de også har historien med. Hvis der er gået 2 år, er der ikke nogen, der kan huske en skid. Altså, så hvad er den gennemsnitlige behandlingstiden? Jeg tror 2 måneder. Ja, 60 dage. 2 måneder? 60 dage, ja. Er det någon annat land som har så snabb? Hur långt är det i Norge? Så klagefristen är som du säger 6 månader, men de allra flesta klagar ju när saken står publiceras helt uppenbart, men det ska det är ju också pågående saker hvor man klagar på något på del alltså täckningen som sådan och inte nödvändigtvis bara en publicering. När det gäller behandling av klagene så är det lite sånt todelt system. Den ena, de enkla klagene avgörs av kansliet själv. De kommer inte till behandling i pressens fagliga utvalg. De som kommer till behandling kommer stort sett till behandling i första eller andra möte, alltså omtrent 2 till 3 månader. Och i Finland är det 6-7 månader, är det så? Tyvärr. Tyvärr. Tyvärr, säger vi på finska. Nu för tiden är det så ungefär 350 per år. Och vi är bara, alltså antalet anmälare har ökat, men inte antalet handläggare. Och det är inte bra. Och i Sverige är handläggningstiden, vem... Det är väl ungefär 6 månader för närvarande, även om det har varierat mycket genom åren. Det har varit betydligt längre under vissa perioder. Jag tror att ni som sitter i nämnden vet ungefär hur gamla ärenden som ni får. Men det får ni våra som behandlas ungefär just nu. När det nu gäller statens roll som vi hade här, är det, ni har hört lite grann från Danmark, ni kan ju prata mer på lunchen och så vidare. Men finns det några fler frågetecken hos er om just detta med statens roll? Att staten har haft en roll i alla ländernas system när det gäller att införa dem tror jag är uppenbart av forskning. Och kan väl säga att i Norge så har vi nyligen haft en utredning på medieansvar hvor ett av spørsmålene som tidigare kulturminister stilte var om det skulle upprättas ett medieombud, ett statligt medieombud. Utredningen konkluderte og kulturministeren også konkludert med at de er meget tilfreds med det selvdømmesystemet vårt og har ingen behov for å gjøre endringer eller statlig inngripen i noen form. Så det er veldig betryggende akkurat nå. Takk. Da kan vi gå videre til neste punkt der det finnes kanskje framförallt ett intresse hos de svenska deltagarna här. Det samlade systemet som man då har faktiskt i alla de 3 andra länderna, men kanske mest utpräglat i Norge. I den här boken som jag nämnde, där går vi igenom hur det gick till att detta skedde. Men ni kanske kan berätta lite grann om hur det nu fungerar. Det finns de som säger då i den svenska debatten att politikerna... Att public service är så viktiga för opinionsbildning och meningsdanning och information att här måste man ha ett system som är stabilt och bygger på saklighet och opartiskhet. Och detta måste den statliga nämnden utföra. Det står i sändningsavtal med företagen. Hur fungerar det i Norge? Jag är rädd för att du kan detta bättre än oss sedan du har skrivit bok om det. Nej, det är Gunnar Bodal Johansson som har skrivit okay. Den delen. Okay. Och Audrey Åhman har också skrivit. Historien så lätt, men jag tror att styrken i det norska systemet är nettopp förpliktelsen till att vara medlem i Norsk Presseforbund. Exakt. Journalistförbundet, tidningsutgivarna och redaktörföreningen är alla medlemmar och det är vår felles paraplyorganisation. Du får inte pressekort i Norge hvis inte du är medlem där. Så det är där det utgår från, där är alla medlem och det är heldäckande. Och så tror jag att kringkastning har ju varit med väldigt, väldigt länge i detta systemet. Så finns det också ett kringkastningsråd på sidan, men de har inte etisk värdering på det på en samma måte och kan inte fälla medier för brott på grundlagen. Det fanns ju klagenämnda som hade en sån ställning som granskningsnämnden har, men som man slopade, man la ner. Fordi man ersatte det med något bättre och något som gällt alla. Rätt och slett. Ja, då vet ni hur man gör.
Men ikke sant, jeg tror at det som er viktig er at når både redaktørforeningen, journalistforbundet og utgiverne er heldekkende, man dekker hele bransjen, så er det ikke behov for særregulering av enkeltdeler, ikke sant, på det etiske siden, tror jeg er ganske viktig. Jeg kan bare legge til at i all debatt vi har om kvalitet, innhold, så snakker vi hele tiden om samme kvalitet uavhengig av hvilken plattform. Så egentlig synes jeg det spørsmålet er ikke så mye hvorfor vi har det som nå, men hvorfor har ikke Sverige det som oss? Ja, vil du, Jeanette? Jag kan också hålla med om varför har inte Sverige det som oss. Vi är förhoppningsvis på väg dit. Grundandet av den här nya organisationen som jag företräder är ett första steg på den vägen. Och vi håller ju nu på att utreda om vi ska kunna göra gemensamma, alltså en medieombudsman istället för en pressombudsman, och gemensamma regler. Men då krävs det också, det är inte vi alena, utan det är också politiskt beslut. Det vill säga att granskningsnämnden inte ska ha de etiska frågorna, utan att man lyfter över det. Och att granskningsnämnden har kvar reklamreglerna och sponsring till exempel. Det vill säga de mer tekniska. Så att det tittar vi aktivt på och hoppas att vi landar i samma system som ni gör. Helena? Ja, jag är också naturligtvis ivrig förespråkare att vi ska kunna bedöma alla medieslag. Men jag vill bara skicka med en helt annan fråga, nämligen just det här med öppenheten. Den kan man ta tag i innan man har blivit en stor medieetisk nämnd. För det som ni har i Norge tycker jag är utmärkt, att man är mer öppen med att diskutera både anmälningar och ja, idag är det extremt svårt att få ut någonting från både pressens samarbetsnämnd och PORN. Vi kommer in på det på nästa med juristernas roll i systemet som kan ha en inverkan. Men bara si till öppenheten, så var ju det en väldigt stor debatt i Norge om vi skulle öppna och hurdan detta ville påverka klagarna och särskilt den lilla man som klager på stora medieföretag, ikke sant? Ville vi skifte balansen? Detta är viktigt för oss att detta är till för de som føler sig tråkket på av pressen. Sånn at vi har noen regler som sier at vi åpner saker, de vi kan åpne, de streames direkte på live på journalisten, mens vi spør de som klager inn, særlig hvis det er den lille mannen, for å si det sånn, hvorvidt de er komfortable med dette eller ikke. Hvis de sier nei, så sender vi det ikke ut. Og det er jo nettopp for å ikke skape en ubalanse mellom en mann versus et stort medieforetak. Var det någon mer som hade begärt ordet? Hej, är vi klara? Jag har löst det också. Det går snabbt undan här. Effektiv dag idag. Jag är lite nyfiken på hvordan I hanterar nettet i de andra hos jer runt omkring. I Danmark är det sådan att all radio och tv och alle periodiske printmedier er automatisk tilsluttet pressenævnet. Er det ikke? Også periodiske medier skal være. Nej, der er ingen tilmelding. Der er ingen tilmelding. Ingen tilmelding. Nej. Periodiske medier er printmedier. Automatisk omfattet af pressenævnets kompetence. Ja. De eneste, der skal melde sig til, det er det, der ikke er omfattet af printmedier og radio og tv. Og det er så netmedierne. Det gør de så også mange netmedier aktivt. Vi har en intern diskussion her, om det er for mange eller for få. Men skal vi holde os til spørgsmål, hvordan fungerer det andre steder? Vi hadde jo det opp litt grann med altså reglerne i Norge for at få være med, som var ganske strikta, og i Finland som ikke alls var så strikta. Men hur är det i Danmark? Det sa du just det, förlåt. Nu ville du säga. Det var Sverige jag menar. Jag kan säga att nu för tiden också journalistskolor av universitet kan vara medlem om bara de har liksom ett
medie som har ansvarig chefredaktör. Vi har två sådana medlemmar nu för tiden, och vi tycker också att det är viktigt att ha studerande med, alltså ny generation, och alltså ta dem med. Det är något nytt i Finland också, och vi tycker att det är bra. I Sverige så har vi gjort det möjligt för fler att ansluta sig. Liksom i Danmark så är alla periodiska tidskrifter och deras hemsidor med automatiskt i systemet. Renodlade nätoperationer kan frivilligt ansluta sig om de har utgivningsbevis och ansvarig utgivare. Ganska ovanligt. Jag tror vi har 7 stycken för närvarande. Och det kostar 2000 kronor eller någonting sånt att få en sån utgivarbevis. Ja, att få utgiva beviset, ja. Men att gå med i systemet är gratis. Ja, just det. Jag menar alltså, om man överväger att vilja vara med så måste man göra det. Ja, just det. Sus? En av de 7. Ja, precis. En av de 7. Nej, men jag tycker att det är intressant att påpeka att vi har ju faktiskt 831 publikationer som har registrerat en ansvarig utgivare hos det svenska radio- och tv-verket idag. Det är alltså 7 stycken som har anmält sig till det pressetiska systemet. Och det här tycker jag, visserligen så är det många som anmäler en ansvarig utgivare som kanske inte är aktuella för det här, men diskrepansen är alldeles på tok för stor. Det här är någonting som vi måste jobba mycket med. Man ska anställa fler kommunikatörer och marknadsförare kanske. Vill du? Förlåt. Det finns att det svenska systemet ser ut som det gör med egentligen många olika instanser som hanterar det som i de nordiska länderna hanteras av en instans innebär ju liksom att det blir gränsdragningsproblem, och det finns faktiskt stora publiceringsplattformar som helt faller vid sidan av något etiskt system, till exempel all nätpublicering på public service medierna. Det faller bara under yttrandefrihetsgrundlagen och inte under något medieetiskt system överhuvudtaget. En intressant forskningsuppgift att jämföra om det är en annorlunda publicering som sker där då utan fallskärm. Man kan ju fundera till exempel, som nu är aktuellt i Sverige, diskussionen kring hur SVT-debatt hanterade på nätet i det som följde då förra veckan, en uppmärksammad historia om en liten flicka i Skåne som eventuellt, det var ju väldigt oklart, skulle utvisas till Frankrike. Så hade man en väldigt kritiserad publicering på nätet efteråt. Om någon har medietiska synpunkter på det, den här flickans familj till exempel, då har de ingenstans att vända sig förutom till justitiekanslern. Och det är ju ett stort problem, och jag tycker kanske att public service-medierna sticker huvudet i sanden lite grann och inte vill diskutera det här. Ja, vi får skynda oss om vi ska hinna med. Men i Danmark har man lavet en koppling mellan några privilegier som pressen har, alltså som står i rättsplejeloven. I rättsplejeloven står det att journalister kan yde kildebeskyttelse. I rättsplejeloven står det att journalister har en särskild adgång för exempel till materiale från rättssager. Och där har man lagt en koppling, för att det privilegie har du inte, hvis inte du också är omfattad av pressenämndens vad ska man säga, område. Och det är det som gör att netmedier har en intresse i att vara anmält till och falla in under pressenämndens kompetens. För alltså, så ska de leva upp till de vägledande regler för god presseskick, och om de gör det, jamen, så kan de så också få dessa privilegier som journalister har i rättssystemet. Tack för det. Det är väl liknande system i Sverige med om man blir registrerar sitt utgivarskap. Detta med arbetsmetoder, det är kanske inte någon stor fråga för er i andra länder eftersom ni har det integrerat, men det är inte så i Sverige. Och ett av skälen brukar hävdas till att man i Sverige inte har tagit med det. Det är dels att Journalistförbundet värnar sin rätt att hålla i det. Men också att det är svårt för en opinionsnämnd eller faglig utvalg att bedöma vad som har skett. Att ord står mot ord om någon säger att den journalisten var dum. Nej, jag var inte dum, säger redaktionen.
Så bara en kort fråga, Norge till exempel, hur löser ni sådana frågor om det kommer upp, om det står ord mot ord, lägger ni det åt sidan då eller hur gör ni? Vi hade faktiskt nå ett styremöte i Norsk Pressforbund på fredag där vi diskuterade journalisters uppträden, alltså enkelt journalisters uppträden. Vi har ett heldäckande system som säger att journalisters uppträden, insamling, bearbetning och publicering av materialet ingår allt i pressens fagliga utvalg. Så media blir fällt där som journalisten har uppträtt på en uetisk måte eller klandervärdig måte i insamlingen av information. Den diskussionen vi också har är journalisters uppträden i sociala medier, på Twitter, på Facebook. När gör de det på vegne av media de jobbar för och när gör de det som privatperson? Hvor vi har laget regler nå og forsøkt å på en måte klassifisere de ulike, fordi at det har vært viktig for Journalistforbundet å sikre at også journalister har en ytringsfrihet som ikke, hvor ikke alt knyttes opp til yrket, men hvor det som kan sies å være saksrelatert, at media kan felles for disse. Men hur gör ni alltså, när ni sitter i pressens fagliga utvalg och det finns en klaga som går ut på att journalisten var alldeles för hård eller han lurade mig eller han var dum på något sätt. Alltså när man studerar klandrar en publicering, då har man ju det, antingen rullande på skärmen eller i tryckt och man kan diskutera nyanser och betydelse. Men hur gör man när det är liksom ett påstående? Det var det som var... Ja. Som andra undrar över ert system. I förhåll till en ansvar. Alltså kräver ni in vittnen? Har ni någon detektiv som åker ut och tar reda på vad som hände? Överhuvudet inte. Detta är ingen rättssak. Det vill vara kaotiskt. Redaktören har ansvaret för allt som publiceras. Så det är redaktörens skriftliga redogörelse in till PFU som ligger till grundlag för detta. Inte något annat. Så om man är uenig om detta så kallar vi oss inte in vittner och det är ingen krangel mellan parterna i PFU. Vad säger du, tar du? Ja, hvis det verkligen står ord mot ord så kan pressenämnden inte gå ut och undersöka. Alltså det har vi inte resurser till, så därför så blir det stående ord mot ord. Att det kan vi inte, så kan vi inte ta ställning till saken för lige precis det här. Var det någon mer? Det var Rino. Ja, alltså när man tittar på det svenska systemet och just den här uppbyggnaden med olika nämnder och där granskningsnämnden då är statens redskap, så försvårar det ju i ganska hög grad möjligheterna att faktiskt granska den enskilda journalistens arbetsmetoder, eftersom public service-bolagen då inte har någon skyldighet att lämna ut material som är publicerat till nämnden. Vilket gör att just det här brottet när det gäller integritet eller arbetsmetoder kan ju vara dokumenterat i en sändning etc. Så att, alltså det finns mycket att vinna på att få ut granskningen av det etiska ur staten och in i ett självsanerande system. Dessutom tror jag faktiskt att tiden är ganska bra just nu när man också diskuterar finansieringsmodellen för public service, som ju, där man föreslår en skatteliknande metod med en medieavgift. Alltså, kan man då misstänka en starkare statlig styrning av public service, så finns det ju goda skäl att argumentera för att lyfta ut granskningen av hur man förhåller sig till den journalistiska etiken ur det statliga och in i det självsanerande. Tack för det, och då vill du PO säga. Ja, men det är ju precis som man säger här, att vi har ju inte ansvar för eller en möjlighet att titta på yrkesetiska problem, och jag hänvisar ju väldigt ofta vidare personer som kommer till mig och har klagomål på yrkesetiken till nämnden, yrkesetiska nämnden, och sen vet jag ju inte riktigt vad som händer. Men däremot så är det också så att de här frågorna går ju ofta ihop. Alltså att vi gör bedömningar som ändå snuddar vid det yrkesetiska området, åtminstone underlåtenhetssynder från journalister. Det är ju liksom ganska vanligt att vi till exempel kan
jag från min sida föreslår att en tidning ska klandras därför att en journalist inte till exempel har hört båda sidor. Och att man då måste försöka undersöka vilka ansträngningar har journalisten och tidningen gjort för att ta reda på och få en balanserad bevakning. Vi har bara 10 minuter innan lunchen så att jag växlar över till nästa. Alltså juristerna som ordförande tyckte jag när jag tittade på det här var lite intressant. Att det finns en sån tydlig skillnad. Och jag tror den har artikulerats också i... Vi hade ett seminarium om den här boken och det var Gunnar Bodal Johansen och Alf Isundset tror jag han hette. Odd. Var här. Och de pratade väldigt mycket om att de ville för liv och kniv inte ha några jurister som satt som ordförande för att det ledde till en jurifiering men också för att juristerna, de är ju vana vid att när man sitter i dom och man skriver ner en dom så är det det skrivna ordet som gäller. Man kan inte komma sen efteråt och säga att ja, vi menade si eller så, för då skulle det bli olika om olika domare sa olika saker om den här domen. Utan det är den skrivna som gäller. Och det har man också, tycker jag, i Sverige kunnat se ibland när det har varit kontroversiella utslag i pressens opinionsnämnd. Och de som har blivit klandrade har bett om information. Vad betyder, vi förstår inte. Då är det inte liksom de juridiska ordförandena som kommer från högsta domstolen och annat som gärna träder fram och förklarar vad de menar, utan där upplever jag att det finns ett avståndstagande. Och att, men medan i Norge och i Finland så har ni då inte valt modell med jurister utan också att kunna kommunicera annorlunda. Ligger den kvar, den här synen på jurister som ordförande? Ja, absolut. Altså, vi har ledelsen i vårt pressens faglige utvalg går på omgang mellom redaktører og journalister. Utgivere har ikke, altså de rene utgiverne har ikke, det er enten en redaktør eller en journalist som leder vårt etiske arbeid, og det er jo nettopp også for å skille det fra rettsprosessene. Det kan jo, ikke sant? Vi har jo saker hvor man både klager inn til pressens faglige utvalg, men også går til søksmål. Ikke sant? Dette er ikke en justprosess, og gjennomgående så ligger pressetikken mye, mye strengere selvfølgelig enn lovene og lovgivningen på feltet. Så det er nesten utenkelig, tror jeg, for oss å ha en jurist som leder. Måtte tilfelle vært en journalist som også var jurist, men det er ikke så veldig mange av. Ja. Kan kanskje bare supplere og fortelle at i min fortid så jobbet jeg i sekretariatet til Norsk Presseforbund, hvor altså, og jeg er altså da advokat, så jeg var da også i sekretariatet til pressens faglige utvalg og skrev da utkast til uttalelser til et utvalg som helt klart ikke hadde rettslige vurderinger. Men jeg tenker også som en altså en ting er det rettslige domstolssystemet som er veldig viktig å skille ifra, men det er jo også slik at den norske selvdømmeordningen er bygget opp veldig for å unngå ny lovgivning på mediefeltet som eventuelt kan begrense medienes frihet. Så det går også på å ha dette skillet rett og slett for å være en slags buffer for rettslige begrensninger. Og så bare si det at jeg tenker at i selve behandlingen, og kanskje det som jeg må være helt ærlig med som jurist, som slapp da den rettslige tankegangen, kunne være problematisk, det er jo at man veldig ofte da konkluderer med at ord står mot ord. Altså at man konstaterer det, legger det til grunn, og så eventuelt at man går videre med et nytt punkt som man behandler. Og jeg havner jo ofte da i den rollen jeg har i diskusjoner med jurister som kanskje ikke har like mye respekt for selvjustisen som det jeg har. Og for dem og kritikerne så er det klart at det er kanskje det de ser på som problematisk i forhold til en rettslig tankegang, at liksom man stopper ikke og sier ikke bare ord mot ord, men man graver videre, mens slik er det altså ikke i norsk pressetikk. Er det noen i Sverige og Danmark som vil forsvare systemet og forklare hva som er den veldig gode finessen med at ha høyre jurister som ordførende?
Jag syns att jurister någon gång är något mer skarpe än journalister är till att kunna se vad en sak är, hvor journalister sitter och väver och lite mer sån, det vet jag inte riktigt. Men det är så också, jag syns också att de juristerna där har varit nödt till att ge köp i hvert fall i processen i Danmark, hvor at det har været meget strikt, at hvis en sag blev rejst for sent, så kunne den ikke behandles. Det kan den godt nu, hvis det nu er, og sådan noget. De kan godt høre, ja, så må vi hellere det, selvom den faktisk er kommet for sent. Ikke? Og jeg kan huske en sag for år tilbage, hvor det var et rigtig dårligt stykke journalistisk arbejde. Og så spurgte jeg, om ikke det var, hvad hedder det, presseskik, hvad hedder det nu? Brud på god presseskik. Og så sagde formanden, som jo var jurist, det har han ikke klaget over. Så det skulle vi ikke snakke om. Og det synes jeg var mærkeligt, fordi det var rigtig dårlig journalistik. Og der tror jeg, der bliver rykket mere og mere på det der juristiske, eller juridiske i det, så vi bliver mere og mere menneskelige og normale, ikke? Nu har vi 5 minuter kvar och jag tänkte hinna med några punkter till. Det är jätteviktigt att ha jurister med i nämnden, i själva nämnden. Men det är också jättebra att ordföranden inte är jurist. Eftersom det är frågan om praktiska problem, praktiska etiska problem. Då måste jag också få kommentera, eftersom vi har då jurister. Vi har till och med Högsta domstolens jurister som våra ordförande. Alltså för oss har det varit ytterst, skulle jag vilja säga, nu tittar jag på Ola, en trovärdighetsfråga. Det är lite grann som du säger, journalister har mer i alla fall en bild av sig att vara, medan jurister har liksom en bild av att vara så. Så ytterst skulle jag säga att det handlar om trovärdighet för systemet. Men man ska också komma ihåg, nu tar vi ju in troligtvis en frilansjournalist för att skriva de här klanderna mer kommunikativa. Så där har det ju varit ett problem, det är ju ingen tvekan. Nu får du vara kort, Ola. Jag brukar vara det. Jag håller med om det. Alltså att det handlar egentligen om att ge trovärdighet och auktoritet till nämnden. Det är det som jag tycker att juristerna gör. Här sitter ju ett antal personer som också är med i nämndens arbete, precis som jag var innan jag blev pressombudsman. Och jag tycker ju nog att i det själva interna arbetet så håller de en ganska låg profil och ger väldigt stort utrymme till allmänhetens representanter och journalisterna. Vi hamnar lite grann i att det system man har, det är bra. Ja, det fortsätter. Men där är några punkter som är... Vi kommer ju att prata om sociala medier senare. Så att, men det, de två nedersta där, de är faktiskt, de stämmer från den här enkäten. Det är direkta frågor från folk som undrar över detta. Och om vi tar den nedersta först... Norge använder sig flitigt av initiativrätten, tar upp saker av egen kraft, men gör också någonting som inte väl finns på samma sätt, tror jag, har vägledningar, principuttalanden, hur, om det är ett komplicerat område som kan vara svårt att hantera utifrån ett enskilt fall, så har en känsla av att ni tar upp större problemkomplex och ger en sorts vägledning. Och det finns det nyfikenhet på, för- och nackdelar med detta. Så det är ju generalsekretären i Norsk Pressforbund har en slik initiativrätt, Per Edgar Kokkvold, som säkert någon av er känner. Den brukas till principiella saker, som du säger, saker som man menar är viktiga att tas upp men som ingen klager på. Ikke sant? Det, da kan det vara enkelt. Det är inte många av dessa, det är någon få. Och i de tillfällena så är det ofta slik att man utarbetar en vägledning. Det kan man göra i andra tillfällen också. Sista exemplet tror jag var vi diskuterade täckningen av självmord i medierna. Och hvor det var väldigt många råd från väldigt många faggrupper på hur man skulle göra detta. Så vi har en kort punkt i varsomplakaten knyttet till det, men så har vi en lång vägledning i förhåll till vad journalisterna som täcker det bör ta hänsyn till. Så får jag nå från nettopp en vägleder om klager på digitalt innehåll i medierna. Hvordan man ska gå fram, hvordan det ska synliggöras, brudd etc.
Så att det läggs ved, och det kan dere se på den nettsiden som heter presse.no, som hvor det er mange av disse. Ja, det kan jag verkligen rekommendera. Du är in och titta på, det var ju bokmässa i Göteborg för en vecka sedan, och då var det en liten debatt om det som på svenska kallas för arvssynden. Alltså, ska utgivaren vara ansvarig för det som nu kan publiceras på nätet som ligger online från Aftonbladets tid från 1830 och framåt? En ganska stor uppgift för en ansvarig utgivare. Och då refererade jag bland annat till att ni verkar ha tagit in i det pressetiska systemet att redaktöransvaret också gäller hur man möter sådana klagomål, och att ni angav olika nivåer. Man kan avindexera, man kan lägga det i en separat del som inte är sökbar och så vidare. Att det finns olika nivåer man kan använda för detta. Nu var det någon som ville ha... Det var du. Men det danske pressenævn har jo også vejledning. De bruger det bare i årsrapporten, hvis der er sket nogle nye ting, altså en udvikling, som vi har set og som vi har diskuteret på. Vi har to plenarmøder om året, hvor vi diskuterer, er der noget nyt. Og altså for eksempel har vi løbende diskuteret reglerne for skjult kamera og sådan noget. Så hver gang der er noget nyt, så får det sit eget afsnit i årsberetningen. I forhold til, hvad man skal forholde sig til det. Og så passer vi på. Vi siger, at vi vil gerne tage flere sager op af egen drift, men vi gør det ikke. Hvorfor? Fordi vi ikke finder de gode sager, tror jeg. Hvad siger du? Der er også en manglende vilje, tror jeg. Ja, hos juristerne. Ja, jeg tror også, det er en manglende vilje. Altså, nu sagde du før, at vi er vældig glade ved at for sig for vores egne systemer. Jeg synes, det er et af de steder, hvor vi godt kunne lære lidt. Jeg tror, vi er her lige så meget for at få inspiration. Altså, nu fortæller vi, hvordan tingene er, men jeg synes, det er rigtig vigtigt at få den her inspiration. Vi har på et tidspunkt, i forbindelse med en debat, vi har i Danmark, var vi i Norge for netop at få et indtryk af, hvad er det, man kan i Norge? Er der nogen inspiration, vi kan hente? Jeg spurgte for eksempel mig til, hvor mange sager har man så egen drift i Norge? Fandt ud af, at det var en om året, og halvdelen af dem, det var tekstreklamesager. Så vi taler måske om en sag hver andet år, hvis vi skal sammen se i forhold til os. Så større er det ikke, hvis man ellers kan håndtere det. Og så tror jeg, at der er meget, meget stor uenighed indbyrdes i Danmark om, hvorvidt det er en god eller dårlig idé. Og så har man kun gjort det én gang, og det handlede om et ufordelagtigt billede af kronprinsen for mange år siden. Og siden har pressenævnet slet ikke turet bevæge sig ud i det område. Jag har en känsla av att det norska systemet också har varit inne på kungligheter ibland och gjort det allra sista nu innan vi slutar. Det är en fråga som har kommit om detta med att om man har ett diktomt system, man antingen fäller eller friar. Vad är fördelen med att ha ett system där det finns flera grader? Alltså man kan osidosätta pressetisk sed, man kan bryta mot och man kan grovt bryta mot. Vad är fördelen, Ola? Fördelen är ju att nämnden kan markera vad man anser som särskilt allvarliga överträdelser av de pressetiska reglerna. Det är ju en ökad tydlighet. Men gör det svårare för er? Måste ni tänka mer, ni som sitter i nämnden och diskuterar grader i helvetet, eller hur? Ja, alltså det brukar vara en diskussion mot slutet efter det man har kommit fram till om man ska fria eller fälla. Och det brukar inte vara speciellt långa diskussioner, utan det är en ganska... Diskussionen brukar leda fram till någon av de här tre graderna. Du har ju varit ansvarig utgivare. Var det en skillnad att bli för en fällning eller för en grov fällning? Jag har aldrig blivit grovt fälld, så jag vet inte. Jag tror nog att det faktiskt är det, alltså ur ett utgivarperspektiv. Att man förstår att det här var särskilt allvarligt. Men tror du att allmänheten känner till och liksom, oj, de har fått en grov fällning? Nej, allmänheten har väldigt liten uppfattning om oss överhuvudtaget. Så vill Peter. Ja, vi har fått en fråga från på Twitter här till den norska delegationen. De undrar, hur vanligt är det att norska PFU-anmälare inte vill att deras ärenden ska debatteras offentligt?
Jag har ingen översikt över hur många det har varit. Jag vet att vårt kanseli frågar klagarna och att det är någon av de som ber om att det inte offentliggöres. Men alltså att det inte sändes live, det är ju det vi snackar om här, inte sant? Det är ju live-översändningen av hela mötet och all diskussionen. Någon är det nog, men hur många det har jag ingen översikt över. Hade du fler frågor från... Du har vi, ja, sista ordet till Danmark. Jag vill bara säga att den nya mode i København, det är att vi sätter kritik för pressenämnden på forsiden. Vi kräver att det ska på forsiden av aviserna eller ugebladene och sådär. Det har vi inte gjort för. Alltså det är ju också en mode att ha olika grader. Då är vi framme vid lunchdags och jag hoppas att ni har haft i varje fall känt lite grann. Vi har inte kunnat gå på djupet i så väldigt mycket. Det fanns som ni såg mycket mer vi kunde ha pratat om. Men för mig var det i alla fall väldigt kul att kunna diskutera med er som kan allt detta så mycket bättre och få lite perspektiv på att det är så lätt att man fastnar i den svenska kontexten och att det är så det är så att säga. Men det är lättare att förstå att det här är skapade av samhälleliga krafter som är lite olika de olika länderna, även om vi har mycket gemensamt. Och jag hoppas att ni använder lunch och mejl och så vidare till att fortsätta och få hjälp av varandra och inspirera varandra och utveckla varandra. Och mejla gärna mig om ni har några bra idéer, för att jag fortsätter att syssla med detta och forska om detta. Tusen tack ska ni ha.